lugnt nu, Anders. Ja. Men på eftermiddag, då är man inte lika arg. Nej. Reserven är där. På kvällen? Nej, de är så här. Ja, men här är det. Ingen obs. Ingen obs. Label man. Kom 22. Ja, jag är där. Ja, då fick jag bekräfta det då. Men var det så att träpp. Eller det, nej, det var inte träpp. Den gunga gummit. Ja, ja. Det lät som plåt. Lät eller? Ja. Ja, det var fan träffen där. Ja, okej, då var det det. Tog den kanten då. Nu får du få träff. Jag sa det. Träff. Du såg att hela tabellen är ju. Jag bara tänkte på det. Men jag reagerade lite på det, skjønner. Det var en jävla stor variation igår. Träff! Jag tar det lugnt, Anders. Jag är ganska förnöjd för det. Träffar. Fyra var träff. Ja, ja. 46. Ja, jag är där. Hur många klarte du av? Jag vet inte om jag klarte en gång. Träff! Gå tillbaka till ettan snabbt. Ja, det där. Kom igen. Ja. Hade du inte? Ja, det är tomt. Ja. Stand by. Det var det värsta, inte? Fire! Träff! Träff! Den där gott då. Färdig. Target. One. Ready. Target. Six. Ready. One hit. Aha. Skytte klar? Skytte ready? Ja. Stå helt oppreist. Bra. Jeg vet ikke. Skal jeg kolla litt igjen? Stand by. Fire!
lite lättare att kompensera till holket så att jag har ett långt med. Det var fem marker. Den är fett i bred. Och det är 60 cm. Ja, schysst han är alltså. Springer för öra för profil. Ja. Gikk det dårlig? Ja, den der... Var det vanskelig? Nei, egentlig ikke. Nei, egentlig ikke. Men, det er med vind på 1000 meter, det er vanskelig. Det kom, han sa det på at det kom gust akkurat når jeg begynte å skyte. Ikke så. Eller, det er ikke så jævla mye indikører på det. Grøp! Det faen så lite å dømme vind på her, og så ble det så greier. Grøp! Så du på nå, da? Det har vært flagg, men det vanskelig å se det, altså. Ja, man har lykt opp igjen. Det flagget på kampen, og sier ingenting om hva som skjer ute der. Nei. Det er feil. Det får jo alle veier. Jeg sier den der. Det er jo ingenting. Vi får ikke nå innpå på vind. For 3 eller 4 år siden, da stod flagget på stadion. Venstre! Helt sånn. Og flagget 1000 meter stod helt andre veien. Løp! Løp! Før! Thank you.
game over this. And Det är ju bara jag håller för alla andra klarar det. Trött som gått lite åt högerläge Anders. Ja, jag har fått oss. Jag misstänker lite att jag har gått bort en del drar sig. Träff! Ja. Det syns det, ja. Men så verkligen borde jag möta dem och köra dem utan att gärna vara med. Och då är det inte så bra att fixa det, för då måste jag köra dem. Högerläge, lite. Vet jag vad det är. Jag får lägga ner stämmen så. Hvis jeg får legge ned stemmen, så er det jeg får. Det er jo kraftig. Det ser jo slags ut her.